fan är jag någonstans? Alltså grejen, vi... Helvete. Grabbar, det här går ju inte. Fuck, helvete, jag brinner. I'm so power. Han är försvård. Ja, tror jag då. Nej, jag är död. Den sjunker nu. Fan. Har du lagar du? Han är sjunkig redan. Jaha, okej. Okay. Ja, det var ju skit. Nu vill han oss, nu vill han oss. Oh shit, kom upp i tornet. Åh oh, jävla tar han. Han kommer upp i tornet. Grejen är... Och jag läste förr, så är ju bossarna så här att du skjuter dem och så när de gör så där, vissa ska du kasta vatten på, vissa ska du slå med spaden, vissa ska du, det är så här olika grejer. Ja. Oh, jävlar! Oh, nej. Fuck! Jävlar, nu är han riktigt jävlar! Wow! Skatt! Jag måste ha det till lök. Nej, satan! Fick mig... Nej, jag dog. Här har vi grejen vi ska lägga på stranden. Vad? Explosive keg. Jag hittar en. Jag tror inte vi får parkera för han sänker bara skeppet varenda jävla gång. Kanske lite annat lättare. Far inte iväg när jag ska tillbaka. Du får tillbaka sådant. Ja, jag vet, jag bara säger ni. Nej, vi tar inte. Nej, inte det där stället. Det är säkert där, det är säkert det värsta vi kan göra i spelet. Ja, men då skit vi i det jävla uppdraget. Det är för svårt. Det finns ju mer power cakes där borta, innan vi någon far. Är vi nöjda och lotar ön eller? Nu börjar vi nästan ha en massa, vad heter det, uppdrag tror jag. Nej, det har vi inte alls. Har någon att quest då? Ja, vi har ju fan inte. Jag håller på att grilla lite grann nu. Undrar man kan, vad heter det? Ja, den här behåller fan för mig själv. Vad säger fiskar ni? Fiska. Jävlar då. Vilka jävla. Ni ser bara skjuta fiskarna. Ja, hej! Hur vänder man låt? Ja, du slutar bara spela. Nej, vad fan ska man göra? Jag tror man ska göra sådär. Man ska prova dra in. Jag har en stor fisk med. Jag ser han. Nej. Du
Du har ju napp, du har ju en på. Jag vet, jag jobbar på det. Lugna ner dig. Men dra inte igen. Dra dig inte igen. Med kanon. Du ska trötta ut den, står det. Ja, jag vet. Men vad fan, vi kan ju inte använda kan... Det är ju för fan ett Moby Dick vi har här. Nej, fan, jag drog för mycket. Nisse. Vi kör då, jag är upp, bankare. Ja, vänta, lugn. Jag glömde bort hur fan ful jag var. Nej, nu seglar. Har du något uppdrag? Jo. Trader. Ja, men lägg ut den där igen. Vänta. F. Kör vi! Var ska vi? Nu ska vi se. Vad står det där förresten? Bar cargo run. Kan du se någonting då? Här har jag hittat någonting. Alltså, vem är så spelat dåligt? Oh shit! Den här har ju... någon... Oh. Jag brände maten. Jag glömde bort att jag hade den. Äh, nu får vi, herregud. Kom igen, upp med ankaret! Ett skepp där borta. Vars? Till vänster också, där är det där Aroris. Vi sticker dit. Nu är det krig! Nu är det krig, grabbar! Ladda! Sluta spela, för fan! Nu är det krig! Nu är det krig! Jävlar vad många det är som gillar Christmas light på det, ass. Trimma seglarna! Vi får inte tappa dem! Nej! Om nu spelman kunde börja bidra! Nu ser jag att det här blir bra. De seglar bakom klipporna. Vi måste hinna i kapp dem. Ja, vi är på det. Spelar man, de spelar på. Va? Här, nu jävla. Vi måste ha vinner med oss. Jag ser dem. Ja, det är perfekt. Vi får inte tappa dem. Nu ska vi ta dem här. Nu ska vi leka pirater. Ja. Gira höger, gira höger. Där är de. Där är de. De här är massa booty. De har massa booty. Tar vi dem. Vi har en snabbare båt. Vad heter våran pärla? Marcus Revenge. Marcus Revenge? Ja. Ja, okej. Okay. Vadå? Vad är det för fel med det då? Det är väl ingen fel med det. Det blir jättebra. Gör det redan för tid! Rakt fram! Firing the missiles! Nu! Vänster! Det här är ju... Du måste svänga vänster, Nisse. Nej! Vi krockar med dem! Hoppa över! Fuck! Jävlar! No! Skjut dem! Segla! Jag simmar! Oh Jesus! Men vänster! Kanonerna ska ha träffet inte fören! Jag vet! Moko! Jag kommer! Jag kommer! Vi måste laga båten. Helvete. Hon skjuter tillbaka. Kom igen, de här tar vi. Vänster. Vi tar in jättemycket vatten. Men de tar, de sjunker. Ja, gör de det. Vänta då. Fuck, jag får fan panik. Oh, fullt rätt. Lankare, annars missar vi alla skatter. Fan, fixar vi ett uppdrag? Har vi någon hål någonstans?
kolla. Ja, här. Vars. Jag flyter upp saker här. I jakten. Jävlar vad grejer. Jakten? What? Så där. Jag tar det. Jag är redan framme. Vet jag i revet. Jävlar vad jag träffar dem. Simma och hämta, jag är på väg tillbaka. Jag vaktar båten. Hoppa in nu. Så är vi båten nu. Hopp i. Ja, vänta, lugn då. Ja, vad fan går inte här för längre? Jävlar. Ta skattkisten, han får väl sälja det här. Flytande diamanter, det är inte så ofta man hittar sådana. Nej. Var här en AI eller? Jo, det där var AI. Kolla på Mafo Company på YouTube, kan du se avsnittet när jag och Jocke träffa första gången. Ja. Har du tagit allt nu? Yes. Alltså, jag kommer. Fan, vad... ja. Nej, vad fan, jag tänder den! Nej, kasta den! Nej, jag lyckades släcka, hur lägger jag ut den? Den är på X, helvete vad du skräms. Ser ni den här kanonen, den är laddad med giftkula, ser ni det? Jag ser det. Okej. Okay. Vi måste till en hamn eller någonting. Kan, Marco, kan du kolla var vi ska? Ja, vänta. Var ska vi då? Vi ska... Fan, hittar man... Sunken Grove. Nej. Vi ska rakt norrut. Ser du norrut? Ta med och trimma seglen. Jajamän, du har Dagger Tooth Outpost här. Vänster. Nej, okej, det här var inte ett bra ställe. Eller? Vadå? Jo. Det var inte här vi börjar. Jo, visst är det här trader. Jo, det är det. Jo. Höger. Rakt fram. Ja, det här broms då. Ja. Det drar bromsen. Åja. Nu får vi sälja, grabbar. Vad är det vi ska sälja? Ja, grejerna. Kistert, gärna. Ja, nu är det frågan. Var fan säljer man grejer då? Här hos Lasse i tältet, gissar jag. Yes, sell. 153 spänn. Sell. 1000 spänn! Jävlar då. Magiska kvinnan är här borta. Du får kolla vart jag är. Kjelle, follow me. Här är det magiska. Någon som vill sälja fine sugar. Men sälj det du. Men... Kom ihåg innan vi far därifrån. 690, ja. Jävlar. Vi ska ju testa här innan man strider eller någonting. Ja, då kan vi göra det. 1000. Här, det är den här. Kolla. Sknät. Va? Marco. Ja. Vad gör du? Mocka inte med honom. Han har fångat skelettet. Ja. Så här gör man, Marco. Kolla in där. Direkt du har vattnet till fötterna. Sknatt!